God morgon vänner och välkomna till en ny vlogg. Jag hoppas att ni mår super bra. Ja. En ny vlogg, ja. Lovis, vad gör du? Melon är ju förkyld som sagt. Skål, det här är brödet som jag bakade igår. Typ havregrynsgröt, bröd i ugn, långpanna. Bröd i långpanna. Supergott. Nej, inte min hän. Ät inte leran. Ska inte äta lera, älskling. Det är inte bra. Ja. Lera. Jag tänker att vi ska vlogga idag. Mm, här har mammas hår också. Bra. Ja, det är inte så bra att få hår i lera kanske. Nu kan du prova era egna bollar så får mamma äta sin frukost. Ja, som sagt, det blir en vlogg idag. Melly är sjuk. Livet fortsätter i alla fall. Bara det att man har honom hemma. Namnam, ja. Men det där är mammas kaffe, älskling. Vill du smaka macka? Vi skulle kunna ta några frågor. Jag har fått några frågor från er. En av frågorna är, var har du köpt fönstlampan i köket? Jättefin. Det är alltså den där lampan, I guess. Alltså den är ju typ 15 000 år gammal. Inte riktigt, men den är asgammal. Och jag tror att den kommer typ från Jysk eller Ikea. Någon så här vanligt ställe, men den är supergammal. Ska du komma ner? Oj, kom. Och den frågan var från Jenny. Så, Jenny Sandqvist. Jag tar bilen där då. Och sen, det är jättemånga som har skrivit jättemycket kärlek eftersom att vi hamnade på akuten där med sonen. Men ja, tack så jättemycket för er kärlek. Och sen är någon som frågar om jag har tips på glutenfritt bröd. Alltså det bästa tipset när jag kommer till glutenfritt är att ha glutenfritt mjöl. Typ. Alltså skulle jag säga, även fast det är dyrare såklart. Här en till fråga. Hur ofta bakar du bröd? Ni är så många så går ju massor med bröd och semlor och limpor. Vi undrar att orkar baka, skriver Veronica. Alltså jag skulle säga att jag bakar 2 gånger i veckan. Ibland 3. Men generellt sett typ 2 gånger. Det blir alltid lite mer. Men jag kan säga så här. Hade jag bara bakat ljust bröd. Oj, kolla vad mycket. Jaja. Hade jag bara bakat ljust bröd. Så hade det blivit oftare. För att mina barn har en tendens att äta upp det ljusa brödet jättefort. Men jag bakar ju lite blandade bröd. Vilket gör att de äter upp det ljusa först. Och sen äter de även ifrån det mörka. För att liksom variera lite grann. Men i genomsnitt 2 gånger i veckan skulle jag säga att jag bakar. Här. Malin undrar. Eller hon skriver så här. Jag skriver inte denna frågan för att vara för personlig. Men jag undrar hur ni löser kärlekslivet med så pass många barn. Slash småbarn. Det blir ju inte många ensamma stunder. Och det här är någonting som flera faktiskt har frågat. Och alltså jag har ju många barn. Ensamstående med 4. Borka är också ensamstående till många barn. Så det är, alltså kärleksliv, måste kärleksliv innebära allt det intima? Alltså det är klart. Hur ska man prata om det här på bästa sätt, tänker jag. Nummer 1, när jag och Borka alltså började träffas så var det verkligen för att typ skapa en stark vänskap i det hela. Och jag har nog varit så här, när det kommer till att träffa människor innan så bara, jag har inte tid, hur ska jag få tid till det här? Och jag har liksom
Men med Borka så känns allting bara så naturligt. Så alltså jag var ju helt, alltså jag var helt inställd på det här. Jag är helt seriös när jag säger det här. Jag var helt inställd på att typ träffa honom i 4 år och sen bli intima. För att alltså, det är just när jag tänker det här, hur är det möjligt? Hur ska man få det, alltså, det andra att fungera liksom? Men alltså jag är entreprenör och han är entreprenör och vi kan styra våra tider ganska bra, så vi, vårat kärleksliv och om man säger så i just den bemärkelsen som jag tror att du menar, får vi tid för på dagtid. Ja, det är helt enkelt dagtid när barnen är på skola, förskola så där. Men det blir väl desto mindre såklart när barnen har lov. Tänk i sommar, då är 3 månader lov och sånt där. Ja, men det är klart man inte får till det på det viset. Och det är helt okej. Alltså, han vet ju hur det är. Jag vet hur det är att vara ensam med 4 barn. Och jag tror inte att det blir så här en prioritet. För att man vet ju hur det är. Någonting som jag och Borka har pratat väldigt mycket om. Det är det här. Melli, får man göra så där? Nej, nu håller han på och leker med kattmaten här igen. Kan, snälla, du får inte leka med dem där. Det är kattens mat. Någonting som jag och Borka har pratat om mycket, det är det här, det vardagliga. Att man typ saknar det. Någon som är med barnen när man lagar mat. Någon som hjälper till med det här vardagliga. Någon som typ kommer hem och frågar hur det är. Nu, vi bor ju inte ihop och har inga planer på att bo ihop heller för den delen. För han har sitt liv, jag har mitt liv och sen så har vi kul tillsammans, alltså med barnen, och våra barn är hela tiden inkluderade, jag och han. Det är också någonting vi har pratat om liksom, att vi ser inte som att vi måste få egen tid för att kunna blomstra i kärlek, utan vi planerar in så att barnen är med, och sen när vi får våra egen tid så är det just på dagtid när barnen är på skola, förskola, som vi ses, att lunch ihop, ja, och så vidare och så vidare. Så jag ser inte som något problem eller så här bekymmer. Han upplever inte heller det så, utan jag vet inte. Man får se till att ta vara på de stunder som man får, väldigt kortfattat typ. Och jag ser inga hinder, för jag menar, tänk senare när barnen är vuxna, då är fortfarande jag och Borka så pass unga att vi är typ hela livet på att utforska. Typ så. Ja, men katten vill inte ha. Lägg tillbaka den där just nu. Kan du lägga tillbaka hennes matskål? Tack älskling. Vad duktig du är. Mamma får en kram. Tack. Vill du smaka macka? Vill du smaka macka? Ja, men du ska inte leka med kattens mat. Båda. Mm. Det är kudda. Nästan. Det är båda. Är det bollen där? Det är detta. Ja, hämta bollen då. Det är tack. Det är båda. Har du lagt kattens mat där? Ja. Och jag har lagt. Ja. Det är Williams byxor som hänger på tork. Där är du då. Där hänger också på tork. Det hänger kläder lite överallt just nu. Ja, den kommer liksom inte vara rak, gubben. Vika, vika. Mamma ska vika kläderna här, vet du. Vika. Kläder, ja. Kameran.
Mamma ska försöka städa undan lite grann här. Jag ser det så innan jag blir van. Soppåsen. Alltså jag har för mig typ att det stod. Nu ska jag faktiskt kolla här. Det stod faktiskt den 27 i första. Ja, drygt bara. För nu ska vi ju gå. Det är inte jättelångt att gå. Jag har visat vart soprummet är nu. Men vi har haft det i trappen här så det har varit så enkelt. Jag kan inte bara smita iväg och lämna honom här. Utan jag får ha mina sopor här i, innanför dörren. Det luktar ju sopor också. Så jag vet inte, jag får komma på någonting. Och saken är den att jag mejlar nu på morgonen till styrelsen och bara berätta att vi behöver fler nycklar. Mina killar, alltså mina barn har inte den nyckeln, men de behöver ju ha den så att de kan gå och slänga utan att behöva ta mina nycklar och så vidare. För det är speciella nycklar som går till de utrymmena. Lite extra meck bara, men man kommer ju in i den nya vanan också. Jag behöver ta lite antihistamin för det typ svider i hela ansiktet med mig. Den är där på spisen, ja. Vet du, vi behöver städa undan allt det här idag och mammuten ska komma och dammsuga sen. Jag är en sjukt rolig, eller igenkännande reel på ADHD-livet idag. I morse, typ så här, vi städar i hög, vi med ADHD städar på hög. Ja, det kan man säga. Jag tänkte att vi kanske idag, efter att han har vilat och jag har vilat för den delen, så skulle vi kunna börja tömma det här. Och ta ut det i bilen och åka iväg till återvinningen. Det skulle nog vara bra. Och få lite tenta, för då kan vi börja ordning balkongen inför säsongen med skörd, grönsaker och så vidare. Så jag tänker att det vi ska göra sen, efter att vi har vilat, det är att vi börjar rensa balkongen. Mellon har sovit i typ en timme och jag har legat här. Alltså det här måste ju ha med ADHD-hjärnan att göra. Alltså jag lägger mig så bara hela huvudet bara som en sån här gospelkör. Bara. Och så tänker jag, tusen tankar, jag ska göra balkongen, jag ska det och jag ska det och jag ska det. Och så är på väg upp och sen är på väg upp så bara lägg dig ner, andas eller ta lite lugnt en stund. Och så tänker man så här, ett får, två får, tre kycklingar, fyra mjölkpaket, 15 ungar. Man bara, kom tillbaka. Mindset, mindfulness. Nej. I alla fall, efter en timme nu så har jag gett upp. Och så fort jag kliver upp då bara, vem är det som är i porten? Nej, men hjärnan blir lite lugn när jag har klivit upp. För nu så här, så fort jag lägger mig ner på dagtid, alltså på nätterna kan jag ändå sova hyfsat bra. Men på dagtid, då är hjärnan i full galopp. Alltså det är som hästar som travar runt i huvudet på en. Och jag kan liksom inte komma ner till ro. Även fast jag har sovit jättedåligt i natt. Och så tänkte jag så här, ja, men jag börjar med balkongen. Och jag börjar liksom ta in sakerna. För att i vanliga fall när vi röjer balkongen så brukar ju jag slänga ner allting nedanför balkongen. Så får killarna slänga det i containern som kommer. Men jag ska ju ta med det i bilen nu och åka iväg. Så då tänkte jag att då tar jag in det istället i lägenheten. Så jag kan ta ner det i bilen lite smidigare. Men jag kan inte börja med det nu när Melly sover. Så det är så här. Vad ska jag göra nu då? Det är soligt ute. Jesus kan hålla honom borta så kan vi ingenting det. Nu har vi lagt lite mer Jesus-tejp. Och vad fint det blir här hemma. Det är fint. Ja, det är ajaj. Man får inte gå in i skåporna. Okej, vi ska börja med balkongen. Så här ser det ut just nu. Alltså ni kan ju se, jag får inte ens upp dörren. Så här ser det ut just nu. Och jag tänker
Alltså allting kommer jag inte kunna få iväg idag. Men jag tänker att vi börjar typ med alla kartonger. Och så får vi se hur långt vi kommer. Men det här får ju bli en fortlöpande process. För att jag ska ju skaffa mera odlingspallar att ha här. Så jag kan plantera mycket mer. Ja, men vi ska öppna det. Men vi behöver ha en tröja på dig först, älskling. Gå inte där, du kommer halka. Vi ska slå på oss kläderna, skor och sånt. Ser du? Det är tur att mamma höll i. Det ska den få. Vart? Aj. Vart ska den vara? Ja, låt mig kolla, mamma. Jag tycker den där är kul. Mm. Och så var den här på rea. Är styret rakt eller? Nej. Okej, vi kan inte göra det rakt. It's not, no. Kan du komma hit då? Jag har köpt en sån här balanscykel till Melli. Den kostade 281 istället för 407. Bra pris. Nu är det fel håll. Va? Du ska väl vrida hitåt. Ska jag? Ja. Upsi. Nej, det är ingen fara. Jag kollade såna här begagnat efteråt. För att jag köpte den här impulsivt. För jag fick tips om sån här. Och då letade jag efter den billigaste. Och sen kollade jag på Marketplace. Och då kostade mellan 100 och 259 på Marketplace. Så då tänkte jag att okej, lika gärna köpa en. Då hade jag hade redan beställt den. Men däremot så fanns det ingen närheten där jag bor. I alla fall på Marketplace. Ja, det går inte spännande mer. En balanscykel. Den är lite hög fortfarande. Men han kan balansera lite här hemma. Här är lite klistermärken som man ska ha på också. Okay. Om man vill. Alltså... Kolla på det här. Det här är en sån här en datingbok eller man skapar ögonblick tillsammans. Den heter The Love Story, så står det våra namn här. Och sen är det alltså så här. Hur fungerar The Love Story? Ser ni här? The Love Story innehåller unika utmaningar för er att anta som ett par. Utmaningarna fungerar på följande sätt. Uppdrag, instruktioner för varje utmaning finns i fotoramen. Utförande. Utför varje utmaning med glädje och kärlek. Glöm inte att ta ett kort på er under själva utmaningen. Foto, datum och plats. Och sen är det så här. Romantik, natur, äventyr, känslofyllt, konst, home sweet home, mat, vänner, familj. Så här i alla fall. Romantik. Hotell Vintergatan. Jag vet inte vad det här är. Till Stjärnhytten, rymdpromenad. Ja, här står det så här. Romantisk omgivning endast på semestern. Fel. Spendera en varm sommarnatt tillsammans under stjärnorna. Gör om er terrass, balkong, trädgård och njut av en drömliknande dejt. Så alla de här olika. Och så ska man liksom lägga en bild, skriva datum man gjorde det och sen skriva ner händelsen. Och sen står det så här 100% mysfaktor. Det är dags för extra mysig middag. Ni får äta vad ni vill, men allt runt omkring er måste vara nedsläckt. Ni får bara ljusa upp rummet med hjälp av stearinljus. Njut av den lugna romantiska stämningen. Bon appetit. Så det här är alltså, det finns wellness oas, färgglad glädje, picknickdags, flower power, snön faller tyst. Så här, bygg en snögubbe, glöm inte hans näsa, ögon och armar. Vad ska ni kalla er snögubbe? Så det är liksom utmaningar.
Det var någon som sa typ så här, kan inte du ge lite så här budgettips, hur dejtar man alla budget? Den här är ju perfekt. Det här var mycket därför jag skaffade den här boken, för att man kan liksom införliva lite olika saker, hemmabio, tidsresa, Let Me Entertain You på TV, Den flygande draken, typ Det blåsigt ute, det perfekta vädret för att återbliva barndomsminnen. Så det är så här, ja men lite så här roliga saker. Och min tanke med den här, så här, det finns en bucket list här man kan göra tillsammans. Så min tanke med den här, det är att jag typ har den här boken först och jag väljer ut en utav de här sakerna som vi ska göra tillsammans, och så överraskar jag honom med den saken. Vi tar en bild som ska in här, så skriver jag ner, och sen när vi har gjort den saken som jag kommit på, då ger jag boken till honom, så får han plocka ut en sak som han överraskar mig med. Så håller vi på så här 66 gånger totalt. Så här ska bli riktigt mysigt att göra tillsammans med honom. Mm. Jättekul verkligen. Så sjukt bra grej. Speciellt om man liksom mig har väldigt dålig med fantasi. Till exempel family time, styr ihop en familjeträff med varandras familjer, gör vad ni vill, grilla, cykla, ät tårta, njuta av tiden tillsammans. Det har ju inte redan gjort. Här är en till sån här, styr ihop en familjeträff med varandras familjer, gör vad ni vill, så det är två stycken sådana. Men ändå. Jag är absolut inte klar överhuvudtaget, men det är i alla fall en bra början. Alltså ni vet ju hur mycket det var innan. Det här är liksom lite, alltså den blåa påsen och den där svarta där. De två är lite så här gott blandat. Sen är det en matta och sen är det lite så här kuddar som ska slängas. Där är också en så här gott blandat påse. De här kan jag inte slänga. Eftersom att det inte är sorterat så kan jag inte slänga någonstans förutom i containern som brukar komma här på baksidan en gång om året. Så jag tänkte att det här ska jag ställa i hörnan där bara så länge tills containern kommer. Eller ner i garaget. Sen är det där frigolit i olika. Och det, jag vet inte om man kan slänga frigolit på en vanlig återvinning, så det behöver jag åka till den stora återvinningen med. Men det pallar jag inte göra idag. Jag tänker att vi ska ta det lite chill. Och sen så ska vi ta och mixa lite smör och vi ska riva ost. Behöver jag. Ska du kolla? Det här är en högtalare. Man måste ladda den först. Så kan man spela musik på den. Vad tänkte jag säga? Jo, vi ska fixa middag. Men idag, klockan är 15:12. Jag vill bara ta det lite lugnt en liten stund. Vi ska fixa middag och jag tror att det blir potatismos med fiskpinnar idag. Jag hade först tänkt att jag skulle göra kycklingen idag, kycklingvingarna, men nej, det blir inte det idag. Det blir fiskpinnar med potatismos. Och så ska vi ta och riva lite ost och vi ska göra lite smör. Det har vi framför oss att göra. Enda dryga med att riva ost är att jag behöver riva den själv. Och det här kommer min lathet in. Men det ska vi i alla fall göra. Den ska jag ta och ladda så vi kan lyssna på lite musik sen. Melon? Vill du ha banan? Vill du ha banan? Banan? Vilket smör vi har. Nu måste vi väga här. 1022. Du väger alltså 901 gram smör. Från 500 gram till 901 gram. Det här är ju ändå lite sjukt att det blev 901 gram smör. Alltså bordsmör. Av att blanda smör, vatten och olja. Och lite salt har jag i också.
Men alltså, jag tog bara 500 gram smör, 2,5 deciliter olja, 2,5 deciliter vatten, lite, alltså typ en halv tesked salt, 901 gram bordssmör. Alltså verkligen ett stort tips till er. Nej, men inte ta. Bra. Han står här just nu och äter på smöret. Okej, vi håller på att koka lite potatis här. Här kokar vi potatis. Så ser det ut. Potatis, ja. Och så ska vi stoppa in det här i ugnen. Namnan, ja. Så. Hej! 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 Var är Mally? Mally! Hej! Jag står här i mörkret och lagar mat. Jag ska steka på lite potatis. Vi har fiskpinnar i ugnen. Ugnen, ja. Och så ska jag bara steka på lite. Jag vill ha stekt potatis. Jag funderade nästan på om jag ska steka på korven också. En sak som inte ni förmodligen vet med mig, det är att jag älskar att stå och laga mat i mörker med härlig musik och bara stå och sjunga och dansa under tiden. Men det ska liksom vara mörkt och det funkar ju inte riktigt när jag filmar och vloggar. Så här har jag ju alltid helt tyst, ingen musik. Så barnen vet ju direkt när jag står och filmar eftersom att det är annorlunda mot hur jag brukar göra. Men man kan inte ha massa musik om man inte lägger in massa musik själv eller bara gör klippet helt tyst. Och mörkt blir ju inte trevligt om jag har hela tiden. Men jag, annars gillar jag jättemycket att stå i mörker, gärna lite tända ljus och spela musik och bara vara i stunden. Det är egentligen typ, om man tänker så här, nackdelar med att blogga, speciellt när jag har haft så här bloggmånad och så, det är typ att man missar väldigt mycket musik. Jag gillar musik av alla dess slag, med antingen bra text eller bra gung. Då kan jag lyssna på det mesta. Jag är verkligen allätare när det kommer till musik. Jag kommer lägga i lite mjölkpulver eftersom att jag brukar ha mjölk i mitt potatismos. Perfekt potatismos, lite brända fiskpinnar, men det gör ingenting. Jag kan ta den där. Där är min lilla pyttipanna från igår. Jag kan lova att han kommer att äta min mat istället. Ja, alla grejerna på golvet måste städas upp. Alla korten, älskling. De som du kastar runt hela tiden. Ja, kan du hjälpa oss åt? Här är alla korten som du har. Hej kompisar, här är alla korten som du har
slängt runt. Ankan, ja. Men de här då, som du kastade runt precis, ser du att de har flugit precis överallt. Ska ankan äta? Kan du hjälpa till att plocka in de här i lådan igen? Är du duktig med ett lejon? Wow! Gick med dammsugningen, Melly? Ja då. Vart är kalkonen då, Melly? Där borta är den. Hämtar den? Jag tror att han fattar exakt vad jag menar när jag säger. Det här är kalkonen. Kalko. Kalko. Är det kalko? Kalkon. Hur låter en kalkon om man inte låter sig? Kalkon. Inte en kanina, du. Mm. Nej, vi ska inte hälla ut en gång till. Tack, men nu är det undanplockat. Vi ska ordna en flaska till dig. Och gå nani nani. Om ni undrar om vi städar varje kväll. Nej, det gör vi inte. För det orkar inte jag. Varenda kväll. Men jag brukar se till att vi städar så pass att jag inte behöver snubbla in i sängen till Natta eller han heller för den delen. Vad har hänt med alla böckerna här, Melly? Vad har hänt med alla böckerna? Har du läst så många idag? Ja, det där är en bibel. En bil. Den vet jag inte vart vi har fått den ifrån, kan jag säga. Jag har ingen aning. Nu man önskar att man hade sin matberedare. Alltså det är så drygt att bara stå här och hyvla. Eller vad heter det? Riva och riva och riva och riva och riva och riva. Men det här är jättebra tips. Om man har massa ost som är på väg att kanske bli dålig. Riv det istället och frys in och använd det i mat. En jäkla massa ost att frysa in och ta fram vid pajer, pastagrejer, tacos, enchiladas, allting man använder ost på egentligen. Det här är verkligen ett tips till er. Alltså det är ju väldigt, väldigt mycket ost här. Perfekt. Och med den gjord, nu ska vi se här. Jag kollade precis, sneglade på lappen vad vi skulle ha gjort idag. Boka tvättstuga har jag inte gjort. Ta bort tvätt i hallen har jag gjort. Plocka undan vardagsrummet. Ja, halvt. Mammuten har inte fått städa. Soporna har vi tagit. Klädkammaren, nix. Plocka i kökytor, nix. Dammsuga, nej. Balkongen, ja. Återvinningen, ja. Riva ost, ja. Göra smör, ja. Fan, jag har hunnit med sjukt mycket på den här listan. Klapp på axeln. Bra gjort, Ellie. Jag tänker att vi ska avsluta den här bloggen här faktiskt. Och vi ses i nästa video eller vlogg. Och innan du kommenterar att jag har stökigt, så jag vet att jag har det stökigt. Det var så kul för jag la upp en story. Jag la upp en bild idag. Jag kan lägga den här så får ni se hur den ser ut.
på Instagram. Och så många som bara, shit vad stökigt. Ja, man bara, men herregud, jag har väl lagt upp. Alltså det är så här, nej. Nej. Är stökigt, är det mycket grejer? Ja, jag lägger väl antagligen upp så att ni får se hur verkligheten ser ut. Så ni behöver inte skriva att det är stökigt. Jag är väl medveten om att, speciellt när man röjer och rensar, det är klart som fasiken att det blir stökigt en stund innan man får bort det. Så det kan ni bara bespara er, för jag är medveten om det. Det är samma sak när jag var, alltså när jag var väldigt överviktig, när människor sa att bara, vad tjockt det är, man bara, åh vänta, det hade jag ingen aning om. Så här, konst, vad är det som får människor att till att få de här ordspyorna? Man måste bara, blir, man måste ut med den liksom. Det är som att det är någon form av tvångsbeteende. Jag måste skriva det här till henne. Hon vet nog säkert inte om det här. Jo, jag vet. Jag är väl medveten om det. Det var bara en till ironisk sak att ta upp så här mot slutet på vloggarna. Ni vet att jag brukar göra det. Lite ironi mot slutet. Det är bara bra, tänker jag. Hörrni, vi ses i nästa video eller vlogg. Och då ska vi ta upp saker som jag inte längre spendera pengar på, som har hjälpt mig i min privata ekonomi. Det ska vi ta upp i nästa video, om det inte kommer en vlogg däremellan. Man vet aldrig med mig. Puss och kram, tack för att du har kollat. Och om du har gillat den här vloggen, eller om du är nyfiken på att veta saker jag inte längre spenderar pengar på för att faktiskt spara pengar och förbättra min privata ekonomi, glöm då inte att prenumerera och trycka på ringklockan, för att då får du notifikationen när den videon är uppe. Vi ses nästa. Puss och kram. Hej!